Plast finns överallt och är ett värdefullt material med många bra egenskaper. Men hur vi använder plast är inte alltid hållbart. Idag lever plasten till stor del i en linjär ekonomi. Det vill säga en produkt produceras, används ibland bara en gång och slängs i soporna i återvinningen eller i miljön runt omkring oss. För att rädda klimatet och minska överutnyttjandet av jordens resurser behöver vi få in plasten i en cirkulär ekonomi. Alltså, planera för längsta möjliga livslängd i allt ifrån tillverkning och design till användning och återvinning. Hur gör vi det? Ett fungerande kretslopp för plast kräver att man planerar för slutet redan i början. Redan i designfasen behöver vi därför fråga oss: behövs plasten? Ja, kanske inte alltid. Men hur ska vi använda den rätt? Här förlänger den ju livslängden på gurkan. Här är det kanske för mycket plast. En större del behöver produceras av biobaserade förnybara råvaror eller återvunnet material snarare än av olja. Och produkter behöver utformas så att det kan repareras, återvinnas, minska risken för nedskräpning och också ge ett så långt liv som möjligt. Därmed minskar vi plastanvändningen. Möjligheten att återvinna ökar också om vi undviker tillsatser och farliga ämnen. I Sverige används drygt 1,6 miljoner ton plast varje år och det ökar. Är det ett bekymmer? Ja, men det är inte det enda. Ett större problem är att en stor del av den plast vi använder består av engångsprodukter. Så hur kan vi tänka när vi använder plastprodukter? Resurssmart användning innebär att använda rätt plast på rätt ställe, flera gånger och ibland inte alls. Men det är inte kört. Här kommer några tips. Byt engångsprodukter mot flergångsprodukter. Ta tillvara på redan tillverkad plast. Laga, låna, hyr, köp begagnat och ge plasten ett långt liv. Många små saker kan tillsammans minska den negativa miljöpåverkan. Allt större mängder plast och mikroplast hamnar i naturen och haven. Det orsakar stora problem för både djur, människor och miljö. Nedskräpningen behöver stoppas. Plast sprids också vid användning och avfallshantering, till exempel vid byggarbetsplatser, slitage av bildäck och mikroplast från konstgräs. Sen har det blivit något missförstånd kring bioplast. Den bryts inte ner i naturen. Den blir också till små plastbitar till slut. Vad är lösningen? Undvik engångsplast, sluta skräpa ner, återanvänd och återvinn är några av många exempel. För att nå en mer hållbar användning av plast behöver mer av materialet återvinnas. Det mesta av plastavfallet hamnar idag i blandavfallet och bränns i anläggningar som producerar el och värme. Det leder till stora utsläpp av växthusgaser och farliga ämnen eftersom nästan all plast tillverkas av fossil råvara. Det är bara en liten del av alla plastprodukter som materialåtervinns efter användning och blir till nya produkter. Förutom att det här är ett resurslöseri försvårar det möjligheten att nå Sveriges klimatmål. Att återvinna plast till nya produkter har ett betydligt lägre koldioxidavtryck. Så vad kan vi göra? Lägg alla plastförpackningar i insamlingen, även om du är osäker. Och du som jobbar med upphandling och inköp, kräv återvunnen råvara. Designa smartare, då kan mer plast återanvändas och slutligen material återvinnas. Om vi hjälps åt så kommer plast kunna få ett långt liv i en cirkulär ekonomi. Det behövs initiativ, lagar, innovation, infrastruktur och vilja. Då kan vi klara målet med en hållbar plastanvändning.